Och en grej ni ska veta om Kron, det är att han verkligen gillar Mikael Persbrandt. Ja. På så här perverst sätt, inte liksom normalt. Inte som alla andra gillar han liksom. Han gillar han mer Ja, tyst Kron. Det är så att en gång, ja, men varje gång han blir skitfull då Kron, allt han pratar om är Mikael Persbrandt. Ja. Men nu, det sitter inte lätt och inte liksom så här. Jag var deras tonårscrush sen han var 14. Och vi överdriver inte, alltså det är nästan sjukt. Det är Kron, vart kommer ni tre på natten i bara kallingar? Med Mikael Persbrandt affisch. Vad gjorde ni här då? Vi ska visa vad vi snackar om. Här. Den är ungefär, hur hög är den Tobbe? 3 meter? 3-4 meter. Stämmer det Kron?